Nej. Kör du förhud bak? Ja. Nej, klart man kör förhud på. Så att det skvätter ordentligt. Var är vi nu, Danny? Vi är hemma hos Thor. Fy fan, vad urin! Wow! Theo, ja. Var är vi nu? Vi är hemma hos Jani. Ja. 50-50 times 2. Ja, och vad ska vi göra här? Vi ska in och göra en jävla entré. Ja. Och sen ska vi dricka grogg. Och sen ska vi äga hem. På tal om du sa nu, Tim. Ja. Men har du inte förhuden bak? Alltså, nej, du drar bak förhuden för du ja. Ska... Ja, alltså, och sen ruggar man upp en lite. Ja, så man får pissestånd. Men jag så här. Så och sen kissar man. Man bara ger ett par sådana. Ja. Så han vaknar till liv. Nej, men jag skulle säga det att nu när Tim kom bak där och sa att fan det luktar piss. Jag var med om en sån jävla äcklig grej nu på Dreamhack i Jönköping. Mm. När vi träffade Jani 50-50. Han luktade urin ju. Nej, men inne på bar där det stället vi var på. Var det nej, det var inte O'Larry's. O'Larry's. Det var så jävla trång pissoar. Alltså det var ju bara herrarna, så var ju bara en renna liksom. Mm. Och där var en kille som stod längst in. Så, och det var så låtsas att du står och pissar liksom. Jag har kuken ut. Ja. Och så var det ju precis att man fick förbi, kom förbi där bak. Och sen så var han klar. Så nu är du klar och så ska du komma förbi mig. Här står jag och kissar. Och du är tvungen att dra dig så bakom mig liksom. Och den doften, lukten, stanken han lämnar bakom sig i det pisset. Alltså det luktar kaffe. Det luktar nybryggt kaffe om hans piss. Det var så jävla äckligt alltså. Ja. Men hon har aldrig pissat så det luktar kalaspuffar. Nej, men nej. Nej. Jag känner igen dig. Ja, tack. Hallå, Råttan. Hallå. Tjena, Mister. Är det bra med dig? Ja, då. Råttan. Jag gör det. Hallå, ja. Hallå, ja. Hallå, ja. Hej. Hej. Nej, det är jag. Jag bor där, ja. Nej! Åh, den här katten har släppat in! Åh! Nej, du slog inte huvudet i taket. Det var lugnt. Det där, kolla, du kan se. Jag får lukta på dig. Han luktar fisk! Han luktar fisk! Är det fisk? Kom in, kom in! Det är fisk. Är det fiskeflyg det där? Det luktar. Vad är det? Nu kör vi. Nu kör vi. Trevligt. Jige, fint. Ja, det är fixat. Var är den då? I baren. Bar? Råttans bar och spik då. Jaha! Då ska jag ha en nöjd spik. Ja, ja. Här är han. Nej, men inte det. Kan du säga någonting? Hej, jag heter Theo. Ja, vänta. Jag ska gissa vem du är, så tänkte jag. Men, men du låter inte som en Theo, en Theo är. Jo. Hallå allihopa, det går som en Theo. Du låter mer som en lilla snigel i... Jag försöker bryta stereotypen. Ja, du gör det! Ja. Hallå, hallå. Vad roligt att vara här. Ja, har ni fått något att dricka än? Ja, yeah, jag har fått något att dricka hela jävla dagen, känns det som. Jag måste bara fråga, en ljusagrog eller en råttegrog? Nej, hellre ljusagrog. Råttegrog, det tar inte i med tång alltså. Du har talat om de råttegroggarna. Jag har sett råttan. Det räcker för mig. Ja, hur går det här då? Ja, det jag ser bra. Att ni har Discord igång där. Ja, där sitter någon säkert. Och här har ni hela chatten, ja. Hallå allihopa. Ikväll är jag agent 007 med rätt att kröka. Ja, men du, vi kom på det att har vi med oss en sån här... Psh! Ja. Har vi det? Ja, jag har med mig lite skämta presenter nu direkt. Nej, inte nu direkt. Vi tar det sen. För råttan, jag vill gärna tävla mot er vem som får ner en sån buse snabbast. Ja, men det är inga problem. Det känns skönt att vara här. Ja, men kul att ni kunde komma på er. Kul att komma. Man kommer längs ett villområde och sen så bara går man in i en svartklubb. Ja, så skönt så att det. Se. Ja. Ja. Ja, vi ska göra lite korvarna igång. Korvarna igång. Toast också. Åh! Har vi bytt den här fina bardisken för där vi Alex som står. Ja. Det brukar det är råttans flex. De brukar sitta på en konatron. Ja. Dunjack i april alltså. Det är Michelin direkt. Vad fan? Det ska vara nöje kemikalier. Kemikalier. Ta era jävla grågar. Danny!
Emma igen. Står där som en... Nu ska du se här, ålder? Ja, jag är 34. Jag trodde jag var 35 när vi körde Vasaloppet. Men de undrar, jättemånga som undrar här, vem av er är singlar? Ja, det är ingen av. Eller ja, det är för fan Theo och Tor. Är båda de två singlar? Ja, de är såna jävla hundar alltså. Ja, Tim har runt och jukar i luften. Ja, Tim har gått runt så här. Det känns som att vi har varit såhär... De har kastat så på hälarna efter. Pitbull-ägare, alltså. Ska jag vara med? Rökmaskinen. Oj. Men det är det för ni tackar för. Kom igen, det är för ni. Nej. Han tackar mig ordentligt. Vad säger man? Ja, men vad fan. Säg, är det snörigt? Ja, gör det. Hur? Kan du lära alla den? Ja, kör. Ja, kom igen. Jag håller den för helvete. Ja, men du måste hålla i knät också. Hålla så här. Ja, visst. Vi rör på höfterna. Nej, men fan, jag kan inte röra på höfterna. 5 000 kronor rätt in på pappas konto. Ge då! Vad händer här? Jag vet inte vad som händer. Jag vet inte vad. Vi gick in från ett bostadsområde och så kom vi in hit till någon jävla svart. Ja, det är helt skrutt. Jag trodde att det slutade här. Men här inne har du kontrollrummet. Ja, det är kontrollrummet. Ja, de sitter och spelar CS-kasino. Ja. Det luktar lite. Nej, till och med svalt. Ja, för fan. Hej. Tjena, Danny. Det händer 20 grejer samtidigt. Ja, jag vill gå och lägga mig. Det är mycket. Vad har vi att servera i barn idag då? Vi har allt mellan... jag vet inte alltså. Och vad kostar allt? Gratis. Jocke bjuder. Fy fan! Vad får det lov att bli? Ja, men en josagrag. Det fixar vi. Hur mycket tål du? Inte så mycket. Nej, jag är inte från Bara. Nej, ja. Jag bara öppna en till flaska. Ja, det blir bra det. Åh, oh, så vackert. Många tack. Ja, pytt lite. Vi snackar och så.
Du vet när du har legat med din tjej 7 gånger och du lägger den 8 gången. Det kommer inte mycket då. Det är bara du som vet det. Ja, det är bara... Din jävla kåtbock. Ja, jag har hört att jag tyckte det här var så jävla gott. Ja, men nu är det, så, ja, det här är gott. Jag har tagit denna 3-4 gånger. Ja. Magmedicin. Det är bättre än magmedicin. Är det sånt som sätter igång gravida kvinnor? Ja, till och med kvinnor som är gravida föder av denna. Ja, banger. Ja, okej. Okay. Inte lukta, det är bara att köra. Okej. 1, 2, 3. Vill det? Åh, oh, Daniel! Oj, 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 oj! Bara vänta! Det var bra tryck i den. Bra tryck i den. Ja, fy fan. Det var bra tryck i den. Du har sagt det nu 3 gånger, tror jag. Ja. Men nu lugnade den ner. Hur känner du om trycket? Eller bra tryck i den? Det var bra tryck. Men nu är det faktiskt lugnt. Säker? Ja. Men det brukar komma en stund senare. Men jag blir röd i ansiktet. Ja. Det jobbiga är inte nu, det är imorgon när det ska ut. Ja, okej. Okay. Men man märker att den liksom så trillar ner. Ja, men det jobbar lite så. Bara smäk om kroppen på insidan. Ja, exakt. Ja. Ska du ha en till då? Du, Jani, vad är det i den? Vad är det i den? Alltså, det är Carolina Reaper. Jag vet inte hur många det är. Vi ska säga, de här två av Satan-klubbarna är där, det är 4-5 stycken. Och sen är det Brit, den är stark, den är... Det är den andra varianten vi har, jag har druckit den en gång. Man får hicka av den också. Man får hicka av den. Man fick hicka. Får man runka? Får man runka? Jag bara runkar. Kan man bli sprutad i ansiktet på den här streamen? Åtta fixar det, halva priset. Ja, det hade varit trevligt. Visst sprutad i huvudet. Ja, tar du på råttan? Ja. Han behöver inte böja på sig, han är ju rätt... Just det! Just det! Masken luktar skit. Ja, det har den lilla rödlige. Ja, den lilla rödlige utan hår. Ja, gärna det. Och man kan bli sprutad i ansiktet bara. Ja, just det. Ja. Inga problem. Bara lite sprutad i ansiktet. Har ni någon klubb här? Ja. Jag vill suga på den bästa klubben har vi här. Ja, jag bor nere på 22an. 22an? Och så hörde jag ni spela musik. Ja, du välkommen hit, det var trevligt. Och så tänkte jag... Kan man gå in här och bara bli sprutad i ansiktet? Ja, det går bra. Råttan! Råttan, liksom bli sprutad i ansiktet. Fixa det. Har du mer laddning kvar i påsen? Har du mer krydda i påsen? Han vill bli sprutad i ansiktet. Kan du fixa det? Ja, ja, det var inte riktigt det jag tänkte, men det är klart. Det kan man också spara i minnet. Fick det är ett jävla närläskad. Sån jävla breezer. Jag tänkte jag skulle få... Vinkelslip. Ja, alltså hela läsk på mig. Ja, men kan du spruta ner handbaken på det? Fick man läsk i hur det var. Det är Kivik Smarknad. Ja, det är Sjövåls Smarknad. Ja, den
60 kvm. Så det är det här. Jag frågar dig samma, vill du åka mer? Det är fan, jag tycker det är tråkigt. Det är så avancerat, man stänger av larmet hemma. Ja. Vad har du varit för kod på larmet där hemma då? Ja, 6969 har jag. Är det efter... Efter min fru, ja. Nu får du klartan på mig att ta och stänga av musiken. Ska jag stänga av musiken? Ja, jag tycker det går, vissa helger så tycker jag det går för långt, så att säga. Är det så? Ja, fantastiskt. Men det är ju bara lördagar, vi server så mycket. Du, jag skiter och tar mig fan om det bara är lördagar som du håller på med. För att jag tycker det är fruktansvärt. Det är oväsnet som jag sitter och tittar på mina serier nu vid denna tiden. Ja, är vi hem till gården eller? Det är hämt extra och allt extra som finns och hem till och allt vad det är, va? Ja, det är men ja, du, ja. Jag ska säga det en sak. Ja, säg det. Om det är så att du kan spela någonting med det, vad fan heter det? Han är från Skåne, han som spelar trummor så grant, va? Lasse Stefans. Ja, yeah. Yeah. Så ska jag se till att jag skiter i om du spelar idag. Jag ska leta upp en Lasse Stefans. Ja, så blir jag glad. Ja, ja. Hur känner du för en Icona Pop då? Det är ju, de är typ släkt med Lasse Stefans. Så länge det är släkt med Lasse så kan jag tänka mig att förlåt mig, men det är vissa dagar som jag känner att ibland vill man ta och smeka till det, va? Ja, precis. Men för mig är det okej. Så länge det är släkt med Lasse så absolut. Garaget, vi fick med DJ:n i bilen. Nej, men ska på efterfest. Ja. Vi ses i en annan video en annan gång. Glöm inte att lämna en like om du tyckte det var kul när vi besökte en dåre i hans garage. Måste likea som fan. Ja.